Så häng med oss på vår paranormala resa genom Sverige. LTGS har fått förmån att få undersöka Riddersviks gård. Resan från Borås till Riddersviks tar ungefär 4 timmar. Riddersviks är en herrgård i Hässelby villastad i Stockholms kommun. Runt herrgården finns flera byggnader, bland annat trädgårdsstugan som troligen är byggd på 1700-talet. Detta hus har varit bebott av statadängar och torparfamiljer. Men idag så är byggnaden ett söndagscafé. Riddersviks ligger vid Mälarens strand in till Lövstafjärden. Där finns det bland annat en ångbåtsbrygga. Gården används idag till konferenser med övernattning. Då har vi tagit oss in här på Riddersviks gård. Där LTGS ikväll har tillgång till 6 stycken olika rum. Där både personal och gäster har upplevt en del aktiviteter. Många av aktiviteterna här på Riddersviks gård har skett här på mellanvåningen, som består av 2 stycken olika salar. Den ena salen är Langenbergskan. Här inifrån har man hört stolar som dras över golvet och dörrar som stängs. Den andra salen är Almqvist-salongen. Här har man också upplevt en hel del aktiviteter. Men det är nog här på översta våningen där man har upplevt mest aktivitet. Den här övervåningen består av 3 stycken sovrum. Och det är här vi tror att Elias von Langenberg fortfarande huserar. Här i rum 202 så har en städerska bland annat känt att någon knackade henne på ryggen. Någon höll på att bädda den här sängen. Och i rummet var hon helt ensam. Och här i rum 203 så har gäster och personal rapporterat om att lamporna släcks och tänds helt av sig självt. Då var det dags för LTGS att släcka ner Riddersviks gård. Så häng med oss på vår paranormala resa genom Sverige. Då är det dags för LTGS att utföra en EMF-mätning. Och till vår hjälp så använder vi alltid K2-mätaren som är den mest känsliga på marknaden. Vi fick inga onormala EMF-träffar under vårt EMF-svep. Det enda som gav ifrån sig utslag var byggnadens elinstallationer. Den har gått igen. Vad är det där för? Vi kom precis upp här till rum 201. Dörren har stängt sig. Intressant. Prova att ställa upp den får vi se om vi kan. Så nu låter vi igång igen här. Prova att putta lite i det. Ganska bra motstånd för att ni ser jag trycker ganska hårt ändå. Ja.
Så att det är inget med gången. Rum 201. En live-EVP här inne. Så om det är någon som är i det här rummet med oss nu, kan du ge dig till känna på något sätt? Gör ett ljud här inne med oss. Vi har också lagt ett antal kulor, några gamla mynt. Och är det du Elias så kan du få ta det myntet som är i mitten där. Ta och flytta på det. Du kan ta det där myntet. 21 live-EVP här inne. Så om det är någon som är i det här rummet med oss nu, kan du göra det känna på något sätt? Gör ett ljud här inne med oss. Vi lyssnade av live-EVP-sessionerna men vi fick inga svar på våra frågor. Då bestämde vi oss för att genomföra en Ecovox-session. Detta blev resultatet från rum 201. Då är vi i rum 201 och ska köra vår första Ecovox. Jag ska sätta på zoomen här. Diktafonen, vi är alltså i rum 201. Är det någon som är här med oss? Är det någon som är här med oss? Kan du säga ditt namn? Kan du säga ditt namn? Det är LTG som är här. Det är LTG som är här. Kan du visa dig? Kan du visa dig? Kan du komma in i det här rummet och visa dig så? Kan du komma in i det här rummet och visa dig så? Säg ditt för- och efternamn en gång. Säg ditt för- och efternamn en gång. Är det Elias von Langberg här? Är det Elias von Langberg här? Brukar du gå på den här våningen? Brukar du gå på den här våningen? Vill du hälsa ägarna till den här gården någonting? Vill du hälsa ägarna till den här gården någonting? Vad heter den här gården? Vad heter den här gården? Vad heter hon som filmar? Vad heter hon som filmar? Vad heter de som sitter ner och tittar på oss nu? Vad heter de som sitter ner och tittar på oss nu? När byggdes den här gården?
När byggdes den här gården? Vill du ha myntet som ligger här på stolen? Vill du ha myntet som ligger här på stolen? Då pausar vi här, så kommer vi tillbaka sen. Då pausar vi här, så kommer vi tillbaka sen. Efter Ecovox-sessionerna i rum 201 bytte vi rum till 202 där vi fortsatte utredningen. Sen har vi placerat en REM-podd här i mitten sovrummet. Rum 202 där den här städerskan hade upplevt att man hade blivit rörd i ryggen. Då. Så att om det är någon som är här inne och vill komma nära så kan ni gå nära REM-podden så känner att vi är här. För den ger både ljud och blinka till ifall du kommer här. På det här sättet. Bryt bara så kommer vi se att du är här. Om det är någon i det här rummet med oss så kom och säg ditt namn i diktafonen här framför mig så jag hör dig. Är det du Elias von Langenberg som är i det här på den här våningen och skrämmer en del av personal och gäster? Då kan du komma hit och skrämma oss nu i så fall. EVP-sessionen gav oss inga svar och REM-podden visade ingen aktivitet. Så vi bestämde oss för att genomföra en Ecovox-session och här är resultatet av den. En Ecovox-session i rum 202. Är det någon som är här inne med oss nu? Är det någon som är här inne med oss nu? Kan du säga ditt namn? Kan du säga ditt namn? Brukar du gå på den här våningen? Brukar du gå på den här våningen? Kan du knacka 3 gånger i det här rummet? Kan du knacka 3 gånger i det här rummet? Vill du säga någonting? Vill du säga någonting? Kan du gå fram till sängen och röra en av de där lamporna där? Kan du gå fram till sängen och röra en av de där lamporna där? Kan du visa dig framför kameran här? Kan du visa dig framför kameran här? Vill att vi ska sluta? Vill att vi ska sluta? Finns det några barn i det här, på den här gården? Finns det några barn i det här, på den här gården? Då säger jag hej då från det här rummet. Då säger jag hej då från det här rummet. Vi gick ner från rum 203 till det lilla rummet jämte Langerska konferensrummet.
Där genomförde vi en Ecovox följt av en spiritbox-session. Detta är resultatet. I salen jämte Langerska. Vi kör en Ecovox, vi har en Melmitter. Och vi startar sessionen nu då. Är det någon som är här med oss just nu? Är det någon som är här med oss just nu? Vill någon prata med oss? Vill någon prata med oss? Säg ditt namn en gång. Säg ditt namn en gång. Är du fast i den här byggnaden? Är du fast i den här byggnaden? Kan du säga vad jag och min bror heter? Kan du säga vad jag och min bror heter? Brukar du gå på den här våningen? Brukar du gå på den här våningen? Kan du röra bollarna som är på golvet där? Kan du röra bollarna som är på golvet där? Flytta en stol där. Flytta en stol där. Kan du skrika? Kan du skrika? Hur många är det? Hur många är det? Är det en av de gamla ägarna som är kvar i det här huset? Är det en av de gamla ägarna som är kvar i det här huset? Säg ditt namn en gång. Säg ditt namn en gång. Kommer du röra någon av oss? Kan du gå på övervåningen när vi sitter här nere? Kan du gå på övervåningen när vi sitter här nere? Är du på övervåningen nu? Är du på övervåningen nu? I vilket rum är du där uppe? I vilket rum är du där uppe? Är du i rum 202? Är du i rum 202? Sista chansen att säga någonting när vi avslutar den här sessionen. Sista chansen att säga någonting när vi avslutar den här sessionen. Då säger vi hej då. Då säger vi hej då.
Så då kör vi en spiritbox-session. Klockan är nu 1 på natten. Är någon här inne med oss nu? Är någon här inne med oss nu? Är det här din gård? Är det här din gård? Vill du hälsa oss någonting? Vill du hälsa oss någonting? Är Elias von Langenberg här? Är Elias von Langenberg här? Ska du säga mitt eller min brors namn? Ska du säga mitt eller min brors namn? Det ni nu kommer få se är ett oredigerat klipp i sin helhet. Vi på LTGS är upprymda och stolta över att vi fångat något på film som inget annat paranormalt team i Sverige lyckats med tidigare. Kan du få temperaturen i det här rummet att sjunka? Är någon här inne med oss nu? Vad är det? Krölis i nacken. Kolla på nacken. Vilken? Här. Jävlar vad det är mycket. Det är kvar, jag känner nu. Här. Är det det? Ja. Jag ser kvar det fortfarande. Ja, det blir röda. Är det någon av er som rör tårna just nu? Säg ditt namn, den där som rör min nacke just nu. Fan, det bränner i nacken. Ja. Oj, oj, oj. Det är någon som rör. Vem är det som rör vid tån just nu? Säg ditt namn en gång. Har du slutat? Ja. Va? Ja. Vem var det som rörde vid tån nu? Kan du röra vid min nacke också? Är det kvar? Jag vet inte, jag håller på att filma hela tiden. Det bränner känslan försvann. Ja, det är bra. Det är slut. Försvann folk. Säg ditt... Vem var det som rörde mig just nu? Då avslutar vi sessionen om inte du säger ditt namn nu. Vi går ut till tjejerna för att kolla på det.
Jävla rött. Fan vad det brände till. Fan vad nice. Helvete vad det brände till. Klockrent. Fan, det gjorde riktigt ont. Ja, du precis det här. Det känns som att man tog en nålkniv eller någonting. Eller som drog på något sätt. Ja. Lyft på håret lite grann. Det kan vara 2 fingrar. Skithäftigt. Jag har det på. Fan vad ont. Ta med, får du med. Ser du det? Ja, Får jag se? att jag hittar inte fokusen på det. Du har ju precis blivit mest troligast rörd av en själ eller en ande eller ett spöke. Hur känns det nu? Det är fortfarande som i kroppen att man ryser som ryggen ända ner till tårna egentligen. Det är obehagligt i kroppen just nu. Jag försöker få det att få känslan att försvinna. Det har gått 5 minuter nu. Ska vi titta hur det ser ut? Sätt dig ner så. Kan du sätta dig ner och vila en stund? Den är ju fortfarande lite stor. Det ser lite blek ut. Du ser blek och farlig ut. Så obehag. Ja, nu är det där. Efter beröring i nacken fick vi avbryta inspelningen eftersom Tony behövde gå ut ur byggnaden för att återhämta sig. Efter ett kort avbrott gick Tony återigen in i herrgården och påbörjade en utredning i samma rum som innan tillsammans med Linda. Denna inspelning kommer Tony inte ihåg. Säg vad du heter. Flytta stolen här inne. Då går vi från de här salarna nu. Vill du köra i det rummet? Vill du sitta i det rummet? Själv? Ja. När LTGS genomför en undersökning ser vi alltid till att ha de rummen vi inte är i under kamerabevakning. Detta är dels för att inte missa något, men även för att kunna säkerställa att vi inte påverkat utredningen med ljud från oss själva. Detta lyckas vi fånga i de bevakade rummen när ingen var där. Då kör vi en ekovoxation i rum 2. Då kör vi en ekovoxation i rum 2. Någon med oss här uppe i det här rummet. Någon med oss här uppe i det här rummet.
sal här. I salen igen. Sal här. I salen igen. Då var det dags att summera ihop vår undersökning av Riddersviks. Fantastisk herrgårdsmiljö med hög service från både ägare och personal. Det vi visste innan vi åkte hit var historien och upplevelserna om ljud och om att personal berättat om att ha blivit fysiskt berörda. Vi hade små förhoppningar om att vara med om något paranormalt, men så fel vi hade. Riddersviks herrgård lever upp till sitt rykte om att vara hemsökt och upplevelserna från herrgården kommer inte att blekna i första taget. Vi fick med oss tydliga Echovox-svar, steg på övervåningen och ljud i rum som står helt tomma. Bara detta är tillräckligt för de mörkrädda. Men att även få uppleva en beröring och dessutom lyckas fånga det på film var helt klart över våra förväntningar. Detta är en upplevelse som många spökjägare drömmer om men sällan får uppleva. Känslan av att bli berörd går inte att beskriva. Man måste själv få uppleva det för att förstå. För många hade det varit en skrämmande upplevelse, men för oss blir detta något som triggar oss ännu mer i jakten på det paranormala. Men herrgården var inte riktigt klara med oss. Något som vi tyvärr inte lyckades fånga på film, men som blev en sista hälsning från herrgården, var när ljudet från vår REM-podd gick igång 06:30 i ett par sekunder i rum 202 där vi övernattade. Alla vaknade och undrade var ljudet kom ifrån. En av medlemmarna skulle precis gå fram och stänga av den, då den precis slutade innan han kom fram. Besvikelsen av att vi inte lyckats fånga detta på film var stor, men vi hade under natten placerat 3 diktafoner i rummet. När vi sedan lyssnade igenom samtliga fanns inget REM-poddljud inspelat 06:30 på någon av diktafonerna. Ljudet fanns med både före och efter, men ljudet från REM-podden som varnade att någon var nära fanns inte med. Vi tror att detta var herrgårdens sista hälsning till oss och en påminnelse om vad som faktiskt fortfarande finns kvar på Riddersviks herrgård.